går förbi, fångas upp av Samuelsson. Musito Bagenda kom från Örebro, klockar fram inför den här säsongen. Lyfter den mot mål. Dalton fanns där med skymning. Kommer snabbt in där, det mål! Öby Olsen kvitterar till 2-2. Så lyckas man ändå bryta den korta måltorka som man har haft i powerplay-spelet i Luleå. Så det är många signaler idag som är positiva, samtidigt som vi får in ytterligare en. Starkt jobb, det är ganska nära Patrik Westerholm till och det är friläge. Publiken ropar efter utvisning. Spelet går vidare. Och då kommer 2-0! Där! När klubban fast. Asplund. Diagonalt. Vem är först på den? Det är backkamraten Ragnarsson. Skickar vidare för Öby Olsen. Asplund på nytt. Öby Olsen kommer långt och sätter ledningsmålet för Almtuna. Hans första mål för säsongen. Mikkel Öbyol. Hildman Borvik fick inte med sig pucken där. Hade bud på det i alla fall. Och den där passningen är ju hur tjusig som helst. Och avslutet går inte av för Hackor. Och vi har en tvåmålsskytt som ordnar 2-2. Han har en tvåa på ryggen, en noll. Och nu kan han kunna rensa. Ja, den kommer fram och det är öppet mål för... Och totalt sett två mål i nummer ett överläge för Mora. Det kan vi tala om nummer ett överläge eller reducering. Vi har en reducering av Öby Olsen. 3-0 blir till 3-1. Oerhört påpassligt och framfusigt. Ja, rejält tryck nu från Almtuna för ett 4-1 mål i matchen. Asplund släpper vidare. Och den tillbaka. Asplund, fint spelat. Och det är 4-1 för Almtuna. Öby Olsen är målskytt. Och det är så elegant, så elegant, så elegant efter att ha parkerat i offensiv zon närmare, ja, en två minuter. Man gör det så enkelt här. Man håller i pucken, visar fint tålamod. Asplund, Öby Olsen som bara styr upp den där i nättaket. Östersund däremot kommer att vara klara med säsongen när sista matchen spelas på fredag. Så här kommer dessutom 6-1. Backparet Krämer och Runesson. Fagerup. Olsen. Och då sätter Öby Olsen sitt första för Sparta. Via Stjernkölle och 6-0 till hemlaget. Ja. Det var uheldig för Byrkjeland. Och Sparta-fansen står och småflirer.